Välkommen till Blazers sagostund för de allra minsta barnen. Det var en gång en gurka som var ute och gick. Och så träffade han sin kompis Mr. Boston. Mr. Boston frågade: Mr. Gurka, vad ska du? Ja, jag ska till hospitalet. Mr. Boston, han undrar, vad ska jag göra där? Ja, jag ska träffa min kompis, han är inlagd. Där var sagan slut.